Tentuppgift om tång. Då läser vi först tentuppgiften Lugn och ro. Du håller i det lilla runda objektet med en tång som består av två leder, skänklar, som hålls ihop av en pinled A. Om ena skänken utöver kraften F-objekt på ena sidan av objektet. Vad är F-objekt genom F-hand och vad är FA genom F-hand. Och Så är det en ledning här. Och På tentan var det bara en bild, men här kan jag ta möjligheten att visa både uppifrån och från sidan. De flesta förstår att det ser ut ungefär så här från sidan, men ni är lite osäkra på hur det här ser ut. Det var också mått ungefär som de här på tentan, men nu anpassat till den här bilden. Fysik handlar om verkligheten, så kan du inte föreställa dig det här i verkligheten, kanske för att du inte använt en tång, så fråga gärna. Det ser ut så här när man rör på den. Så det hjälper att tänka sig det här i huvudet, förstå uppgiften. Och kan man inte tänka sig det, så är det helt okej att fråga. Har du inte provat att göra uppgiften, så passar nu och försök själv räkna ut med den här ledningen. Så vi börjar med att frilägga tången som första försök. och Sen kommer vi att se att det kommer inte riktigt att vara tillräckligt. Och Vi kan nästan gissa redan nu varför det inte kommer att vara tillräckligt, tillräckligt. Vi vill veta kraften på den här interna punkten A. Men som man lär sig om man jobbar med strukturer och intern last så kan man göra ett snitt genom ett objekt för att studera det internt i mer detalj. Men även då är det bra att ha som riktlinje en helt extern friläggning. Så nu ritar de yttre konturerna och markerar bara att A finns här. Och De externa krafterna som vi redan antytt i uppgiften är från händerna, från objektet på tången. Vi börjar med det här. Så ser jag att det här är utbredda krafter, det ser man ju i figuren. att Det tar hela vägen här på handen. Det ingen information om den här distributionen, lilla w av x, som är Newton-perimeter per meter utefter tånghandtaget. Så enligt ledningen ska vi direkt ersätta den här utbredda med en punktkraft. Och många gör det här utan att ens tänka efter. Här ber jag studenterna försöka förklara vad det är man gör när man bakar ihop de här utbredda krafterna till en kraft. Sen får vi inte glömma kraften från objektet på tången. Vilket håll ska de pilarna peka på? Jo, man vill gärna sätta inåt, men de ska peka utåt. Och det är precis som den här gamla tentuppgiften med en blocknyckel och en mutter. Man måste öva här med kraft och motkraft och det är det som friläggningen hjälper oss med. Den som försöker rita pilar direkt i figuren kommer att märka snabbt att det blir väldigt otydligt vad som är vad. Här har vi gjort det tydligt för oss själva. Och när vi ersätter en utbredd kraft med en resultant så måste ju den ha samma kraftmoment kring A. Det var så vi definierade centroid eller geometriskt centrum, x sträck för vi måste flytta de här delkrafterna till den här resultantkraften och ta hänsyn till att vi har flyttat den med att addera kraftparsmoment i den punkten. Och Det är tillåtet enbart för stel kropp. Så låt oss göra det. Hade vi kunnat rita den här lite till vänster och den här lite till höger till exempel. Men det står att vi får ersätta bägge ut efter sträckade linjen så här. Det var ledningen, många hade gjort det lite automatiskt. Men här försöker vi punktera hur vet vi det egentligen? För att den här utbredda kraften kan vara väldigt komplicerad. Den är, till att börja med kan man tro att den inte alls vara symmetrisk mellan den här delen av handen och den andra delen av handen. Om vi tänker efter lite inser vi att om vi inte hade satt dem på samma verkningslinje, då hade de utövat ett totalt kraftpartsmoment. Så när vi gör så här så försummar vi det kraftpartsmomentet som de skulle kunna ha utövat i den här delen av uppgiften. Men sen kan man argumentera att när man löser jämviktsekvationerna, så om det här hade varit kraftpartsmoment, då skulle det måste kompenseras av något här bortifrån. De här krafterna hade inte behövt vara symmetriskt anordnade. Och Det finns mer komplicerade tänger i boken, där man inte har så här fint raka krafter som här. Ett vanligt fel också är också att glömma någon kraft här. Om man bara hade tryckt på den här sidan, då hade den här måste svara med ett motmoment. Men det är inte så här, för det tydligt visar att den här skruven inte sitter fast i någonting. Här blir en resultantkraft uppåt. Om ingenting håller fast hela systemet så skulle det då bara röra sig uppåt. Så att tänka sig att man kanske lossar den här skruven, det är definitivt fel i den här situationen. Så tillbaka till rätt. Nu vill implementera det som står i ledningen. Vi kan fortfarande lösa uppgiften. För att få ut kraften på A så måste vi snitta på något sätt. Och naturligt är att frilägga en skänkel. Frilägger vi bara den här, då är det korrekt friläggning som vi gjorde tidigare. För då måste vi sätta ut den här kraften. Så Det är ett jättebra exempel på verkligheten på skillnaden på extern kraft och intern kraft. Kraften på pinleden här är extern kraft, men innan man frilade så var den intern kraft och den interna kraften från pinleden på sänken och, och tvärtom tog ut varandra. Så då ska inte vara utritade här när vi bara kollar på konturerna. Det är en intern punkt. Och Den här är i kraftjämvikt med alla de här krafterna när vi frilade ena sänken så hade vi som sagt inte de här andra två krafterna att hålla fast den. Så om det bara vore så här så skulle den inte kunna vara i jämvikt och då måste det vara något där som håller emot. Och Den här kraften kommer via pinleden från den andra skänken. Så Man kan antingen säga från pinleden eller lite mer indirekt från den andra sänken. Som jag kallar skänkel 1 och det här är skänkel 2. i den här. Så Nu i alla fall, nu är friläggningen egentligen klar. Nu kan vi skriva upp fx 0 lika med Ja Det är inga krafter alls men det är bra att skriva upp den som man har gjort. I Y-led väljer vi plus uppåt och då har vi F-hand 2, objekt 2 uppenbarligen. Och vi har F-A nedåt och vi har men Nu blir det momentet. Vi kan ta till exempel punkten A, det verkar naturligt. Om du tänker att det var den enda punkten som var naturlig, för det är bara här den verkligen roterar. Så tänk så här istället, den roterar inte alls. Så i statik spelar det ingen roll kring vilken punkt den inte roterar alls. F-hand 2 har hävarm D-hand kan vi kalla den. Det är det här avståndet från verkningslinjen till momentpunkten A. F-objekt 2 har hävarmen D-objekt här borta. Det är lite lättare att rita i sile tycker jag. Man kan förstås rita vertikalt också. Och Det ska vara lika med noll. Matematiken är inte så avancerad. Vi flyttar det här termen till högerledet. Och Då kan vi lösa ut den här kombinationen. Från början kanske det var otydligt det här var bägge krafterna. Men i ledningen så stod det ganska tydligt att det var på ena skänkeln. Så vi kan välja till exempel tvåan här. Förhållandet mellan krafterna är förhållandet mellan handobjekt. Och, och där är precis det vi pratar om som utväxling. Kraften från ena skänkeln på objektet är inte samma som kraften som du bidrar med på ena skänkeln för att det är olika hävarmar. Så om vi tar exempel med 6 och 3 cm så har vi dubbel utväxling. Trycker du med en Newton där så får du två Newton på objektet från den ena skänkeln. Och eftersom det var symmetriskt så spelar det ingen roll vilken skänkel vi frilå. Så B-uppgiften, patent som jag inte skriver ut, kan du tänka lite mer på själv. Hur funkar med energins bevarande? När du får dubbelt så mycket kraft som du stoppade in kan man inte då få ut dubbelt så mycket energi? Arbete, alltså energi, är ju kraft gånger sträcka. Så tänk lite mer på det. Sen bör man fråga sig varför FA överhuvudtaget är intressant. Den hjälper ju inte med utväxlingen. Det kan man inte vara smart att välja punkt A just för att jag slapp FA här. Men sen i tentauppgiften så frågas det efter FA, så du måste ändå sen stoppa in det här förhållandet och lösa den här ekvationen. Räkna först ut FA och fundera kring varför det kan vara intressant att veta. Ta också en titt på mer storskaliga tekniska tillämpningar av tänger. Till exempel en färguppgift där man ska tänka i en riktig situation och försöka uppskatta riktiga mått när du har en stor tång. Eller bildsök på en sån här lyfttång.